Tomman. Skulle skynda dig till VM. Ja, precis. Han hinner. Det är bara dig vi väntar på. Han ville snacka lite om den där målfönsterpisten. Det var mest det som tog tid. Jag kan ta flaggan om du vill ha en. Ja, ta du den. Nu jobbar vi vitt! Slappna vitt av! Bra Albin! Mycket bra Albin! Kom igen Oskar! Bra! Vinn boll, vinn boll, vinn boll! Bra Hannes! Mindre bra. Hannes, inga... Hannes! Bara ställ dig framför, tryck inte på han! Men han är ju på link. Du ser vem vi har fått in. Du vet solan här inne. Det är en sprayflaska och det är färg. Och så exakt små. Kör, kör! Han tappar huvudet. Ja, vad är mål? Jag tror alla fall ska bli världsvän. Och jag var kapten en gång. Sonja! Hallå! Jag brinner! Nej, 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 nej. Ser du det Håkan? Jag ska bara jaga. Han är dålig teknik. Gabriel, jättebra! Vi fortsätter! Rulla, rulla! Spela! Tänk om Elvando skiter springa på det. Han är så jävla målsnål. Anders är ju jättefin boll. Men jag kan ju inte skrika på honom, han inte får springa.